Kvinnan döms till fängelse i 1 år och 9 månader. Hur ser du på domen? Jag tycker det här är en bra dom som är oerhört välformulerad. Den här kvinnan, hon döms ju idag för väldigt allvarliga brott. Det handlar om grovt dataintrång, grovt brott mot tystnadsplikt, men även flera andra brott. Och sammantaget finner tingsrätten att hon ska ha en påföljd om fängelse i 1 år och 9 månader. Jag hade yrkat på ett längre fängelsestraff, nämligen fängelse i 2 år, men tingsrätten väljer att göra ett avdrag med hänsyn till att hon är tidigare ostraffad och att hon kommer att förlora jobbet, och mot den bakgrunden fastställer de påföljden till fängelse i 1 år och 9 månader. Nu har hon ju sagt upp sig själv. Borde hon få den här rabatten då? Vårt påföljdssystem är ju uppbyggt så att man ska ta hänsyn till sådana omständigheter som kan göra att man helt enkelt ska få en rabatt på den påföljd man egentligen borde ha haft. Och i det avseendet, huruvida hon säger upp sig själv eller får sparken, spelar liksom ur påföljdssynpunkt ingen roll, utan där får domstolen utgå ifrån vad domstolen bedömer skulle ha hänt i anställningshänseende. Och det är ju det man skriver också, att man bedömer att hon skulle komma att skiljas från anställningen. Sen om hon väljer att säga upp sig själv så spelar det liksom ur påföljdssynpunkt ingen roll. Advokaten har uttryckt att domen är för hård och kommer troligtvis att överklaga. Hur ser du på det? Den här domen, den meddelades ju för drygt någon timma sedan, och jag har bara helt kort hunnit ta del av den. Men tiden för ett eventuellt överklagande, den är ju 3 veckor. Och skälet till att den är så lång som 3 veckor är att parterna, dels då jag som åklagare men även den som har blivit dömd, noggrant ska kunna ta del av innehållet och göra en bedömning av om man vill att hovrätten ska pröva någon del av det här. Och det har jag helt enkelt inte hunnit ta ställning till ännu. Det här är ju en ny sorts dom. Kommer den här få någon rättspraxis nu? Det här är nog unikt av det skälet att det brott som kallas grovt brott mot tystnadsplikt är helt ny lagstiftning. Den lagstiftningen trädde i kraft 1 augusti och nu har vi också en dom på just det brottet, och därför skulle jag säga att av principiella skäl är det också viktigt att få den här lagstiftningen prövad. Det som har hänt i det här ärendet är ju i stor del precis det som skrevs i förarbetena till lagen. När då regeringen gör en vad man kallar en proposition, man föreslår riksdagen varför en ny lag ska finnas, så har man formulerat sig på ett sätt som mer eller mindre exakt är innehållet i just det här ärendet. Det här är skälet till att den här typen av brott behöver finnas i svensk lagstiftning, och nu har vi också en dom på det området. En nämndeman i Falun dömdes för brott. Kommer vi se mer av sådana här brott i framtiden, tror du? Det är väldigt svårt med liksom stöd av något enstaka fall, så kan man egentligen inte dra någon statistisk slutsats. Men jag tror man däremot ska säga att det är viktigt att det i samhället finns regler som tydligt ger uttryck för var gränserna för ett visst beteende ska gå och vad som definitivt är förbjudet, och vilket liksom möjligt straff en person som begår sådana brott ska kunna få. Och det finns det idag. Den lagstiftningen är som sagt ny. Hon är nu dömd för det också och hon har fått en sträng påföljd. Sen vad det betyder för framtiden och andra ärenden är nog svårt att säga idag. En person i den här domen har ju fått skadestånd på grund av kränkning. Mm. Vad är det för kränkning hon har blivit utsatt för? Det finns någonting som kallas för kränkningsersättning, och det gäller inte bara den här typen av brott utan gäller många andra brott också. Att den som blir utsatt för ett brott kan få ersättning för en kränkning som uppkommer. Och i det här fallet och i den här domen så skriver domstolen på ett utförligt sätt att det sätt på vilket den här kvinnan har kränkt
personen och personuppgiften eller uppgifterna om ett specifikt domstolsärende, det ska medföra en ersättning för kränkning. Och det menar jag är också i enlighet med vad jag har yrkat, och jag tycker det är helt riktigt. Den som blir utsatt för ett brott är ett brottsoffer och ska också ha rätt till ersättning, och det tycker uppenbarligen tingsrätten också.